Need for speed. Behov av fart, som Susanne kallar det. Fjärtbehov, som jag kallar det. Fjärtbehov. Mm. The game. Alltså Need for speed. Ja. Är ju som typ största namnet som finns inom bilspelsgenren överhuvudtaget. Mm. Jag älskar ju bilspel och det här är en reboot av Need for speed. Mm. Så allt... Jaha. Det är shit. Jag tänkte att alla upplägger ju att det här blir ju perfekt. Ja. Men det är shit. Men att det är som att någon... På ISK har suttit och funderat, ja, Benny tycker om det här bilspel. Men tänk om vi skulle göra ett bilspel som man hatar. Att vi tar alla beslut bara enbart för att ge Benny förbannat. Som till exempel att man måste logga in till EA-network varenda gång man startar spel. Jag hatar Benny, det gör vi. Bra idé! Ja, och så sitter och väntar i 5 minuter så att Benny installerar om spelet fast inte någon. Han installerar om så lätt! Det gör vi. Bra idé! Jo. Så var det. Och så varenda gång man startar spelet så ska vi tånta honom med till vis att vi tar en manuell växellåda i det spelet alls. Så var det. Jag är lite förbannad idag på det. Kan man answer phone på en knapp? Jo, alltså är ju som jättebra grej här att man som får uppdragen via telefonsamtal. Ja. Så varenda gång man får ett nytt uppdrag så låter det ja. Och det är ju det mest irriterande ljudet den moderna människan måste stå ut med idag. Mm. Så jättebra idé. Det hatar Benny. Vi lägger just det ljud och hatar. Varje gång jag ska få ett uppdrag. Och sen en sak som jag hatar till är att som är Twitter-handles överallt det där spelar så är det hashtags allt fanskap. Och så är det Monster Energy Drinks och så skådar den på det här Ken Blocks gymkana-videos på YouTube och så börjar Buffert och så ger dem upp med samma när de trycker dit som FM för att så ska ha de videorna och ger upp med samma. Nu startar jag! Och så är det som nattetid hela tiden i det där spelet. Som var, i millanåt så var det som att det skulle bli ljus, men så var det som natt med samma. Det är som helt usch. Men det är kanske häftigare usch. Att köra omkring på natten ändå. Alltså, om jag skulle vara varierad, som nattkörning är ganska häftigt om man har dag. Att kontrasten med att vänta och natt hela tiden så känns det som att man skulle köra omkring i Gotham. I Batman Arkham Knight, att det är bara mörkt. Okej, men så nu fick du då ett mission. Jo. Nu ska du föra dit. Men fin grafik har du ju i alla fall. Nej. Men alltså visst, man ser det första gången, men det är som alltså snyggare natt än GTA 5, skulle jag säga spontant. Alltså. Det är som jätteenformig visuell grej. Ja. Och så hackar det och har sig och spelar. Mitt alltså bara... Och så drar... bildhastigheten ner. Och som jätteviktigt i bilspel att det ska hållas hög bildhastighet hela tiden. Ja. Så det är som... Och vet du vad jag hatar? No. Att drift. Och man ska drift hela tiden. Men drift är ju det går inte kvickare till sladd. Det går inte kvickare. Den sladdar inte med Formel 1-bil. Man kör kvickare genom att inte tappa greppet. Om det är någonting jag har lärt mig i högstadiet så är det att det går mycket snabbare om man driftar. Det var enda du hade lärt dig. Allt annat. Jag fick underkänt i allt. Men jag vet hur man börnar. Ja, och så finns inte ens en cockpit i det här spelet. Det finns okay. Det här. Har man någon afterburner? Ja. Okej. Okay. Bra. Ja, men så hittills alltså att det här är riktigt, riktigt dåligt med andra ord. Om du måste hitta något bra. Alltså, det är ju ganska hyfsad arkadkörkänsla. Men ja. Jag hatar inte arkadracing, men jag tycker att Outrun Online Arcade är ett av världens bästa spel. Och Burnout 3. Burnout 3 är ett av världens bästa spel. Men det här som känns att de går inte tillräckligt långt i arkad och inte... Nej, no, missar jag vart det ska svänga. Kan man krascha bilen då, så den går sönder? Men jag är som inte riktigt påverkar på bilen. Enda som att... Polisen är så kallad gudspikmatta så att hjulen går sönder. Okay. Och polisjakten i det här spelet är typ sämsta polisjakten i något spel någonsin. Varför det? För att de är så jättedåliga polisen. Så vissa uppdrag går ut på att man ska få en polis att följa efter en 5 minuter. Men direkt man gasar på lite så bara, vad får du? Det är jättejobbigt. Ja.
Och så är det hela det här online-grejen med det här spelet, att man måste se det Jonjo game. Ja, som är så här, som folk åker omkring i det här spelet och gör sin egen shit. Mm. Det betyder ofta så att om man kör vanliga lopp som man kör själv, mm, så kommer de i motsatt riktning och krockar med en. Det är ju som kul en gång, men mm, sen är det så bara, nej, fanken igen. Men kan man stänga av det här då så att ingen kan joina det här spelet? Nej, det står ju. Se. Requires internet. Ja. Persistent internet connection required to play. Så. Okay. Men det här är en av de grejerna som jag faktiskt, alltså lite som, det innehåller FMV-sekvenser. Okej. Okay. Men jag hatar precis alla personer i det här spelet. Det är som mänskligheten sa, ska hon se på andena. First person. Jag vill ju bara slå han. Alltså inte ens att han är japan, här räcker det till henne. Han är bara något som är koreansk. Usch. Och så den här flirtar han med det? Han lignar lite på den här som är på tåget. Du är ganska bra på att jäklas med den här vanliga bilister som bara försöker köra hemsekat från arbetet. Så kommer ni bara, vi ska börja, uppstämd värda. Men kanske är det exakt så här, om man är i så här underground racing i USA, så ser man exakt ut så där. Alltså, som jag hatar mest, en av saker som jag hatar mest av allt i hela världen i mitt liv, så är att när man ligger och sover hemma, och så kommer en andor och brebön på gatan. Och det här spelet handlar om sådana personer som börnar på gatan klockan 2 på natten. Och jag hatar allt sådant. Men du måste få sova på natten. Om man ska köra, om man ska köra racing, så ska man köra racing på riktigt. Ja. Så försök vara med i kartingmästerskap och köra GP2 och Formel 1. Ja. World Endurance Championship och Formula E och V8 Supercar. Eller bli till läkare. Allting. Men att börna utanför Bennys klockan 2 på natten, ja, så är ju det sämsta. Och det här ändå, att man som emellanåt, man som har fått varit hin och sitta mellan sekvenser, så man har vänt på att man ska ringa åt dig för att man ska få ett uppdrag. Så nu väntar jag bara på att man ska ringa åt dig. Kan du ringa? Man kan inte så ringa åt dem heller, man måste vänta på att den ringer. Kan du inte skicka mess? Mitt Outlook, jag gör ju det redan. Finns det några nya objektiv? Nej. Men då ska man bara njuta av körkänslan. Alltså, summa summarum. Jag hatar det mesta av allt det där. Ja, tur att du sa, för jag kan hända att jag och Susanne att det inte riktigt framkom. Och det vet jag att som varenda gång jag ser att racingspelare kontroller så har det varit som... Nästan att jag varit för positiv den stället av tiden i tittarna. Mm. Och så måste man vända om för att kunna starta. Jag kommer som den här vägen. Men så hade pilen till det ena så att han har fel håll, så måste jag vända om så det. Och så måste jag trycka på RB för att kunna starta eventen. Varför kan inte bara som att jag kommer in i zonen och så trycker jag RB och så startar eventen? Vad finns det för poäng där? För det var en pil. Nej, så laddar jag in i den här mellansekvensen ändå. Så vänder om bilen åt dig. Den skulle så lika gärna kunna göra det. Och en skit. Det är som gummiband sa. Jag ser inte som att man spelar någon roll vad man gör. Det känns inte som riktig racing. Men Benny, du måste inte spela något mer. Vi kan sätta ner kontrollen. Tack, gode. Och så kan vi... Afrikas kärna är ju populär också.